Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag tänkte jag ta upp lite YouTube-nyheter som jag vet en speciellt gillar. Och han heter Rockback. Shoutout till han. Men vi börjar i alla fall med nyheterna. Vi börjar med att Clueless, eller Clue som han heter nu, Clue News, hans Instagram har blivit hackat och inte längre finns kvar. Han säger att han fick ett e-mail från Instagram som skrev att han skulle skriva in sina Instagram-uppgifter och därefter få en verifieringsbock på sin Instagram. Det här var då fake och han skrev in sina uppgifter, men då blev hans konto skammat och borttaget. När vi ändå pratar om Clue kan vi säga att han har fått saker hemskickade för över 400 000 kronor. Därför kommer han ta en paus med YouTube, fast inte länge, bara några dagar. Men vi kan gå vidare. Vi går raskt vidare till att Alexander Rask har blivit roastad av Anjo. Det här är en fet roast. Jag kollar inte mycket på någon utav Rask eller Anjo, men den här gillar jag. Men vi går vidare till att Versace då har hamnat i lite dåligt läge. Det har läckt en video där han ska pistolhotat, eller hans kompis pistolhotat en människa. Han säger inte de trevligaste sakerna. Rulla klippet. Lyssna din lilla berätta vem du är. Vi kommer ta hela din familj, din syster och allihopa. Lyssna här din lilla torsk. Jag stoppar min så långt i din mammas mun. Jag stoppar den ännu längre i din mammas mun. Ända in till din mammas mun så de kan inte gå på flera veckor. Du är officiellt bannad från hela Skåne. Om jag ser din fot i Lund, i Malmö, i Helsingborg, i Landskrona, jag kommer att dig, din lilla f***ing man. Jag pappa, jag ser din syster. Ser det här, din lilla f***ing. Ser det här, fulla Dania. Ser du den här, rakt in i din f***ing panna, din lilla kom. Lyssna, din lilla f***ing. Om du kommer till Skåne, vi kommer att liv och dig och alla dina systrar och dina kusiner, allihopa man. Dig och hela din familj och din stam och allihopa som backar din rygg på din mamma. Ni såg att jag hade fått klippet från Svensk Drama, men han säger till de trevligaste sakerna, men det har en anledning. Han är dels full och så har den här personen som han hotar inte varit så snäll mot han. Han har varit otroligt kaxig och gidrig med han. Men vi går vidare till att Nicki Hernestig har lagt upp en video på sin YouTube-kanal där det står "Welcome to my crib". Detta tolkades olika då tittarna trodde att hon bara skratt eller varför hon la upp en video på sitt hus som hon inte längre bor vid. Men i sin nästa video så sa hon att det bara var för att testa hennes två killkompisars nya drönare och inte för att skryta. Vi går vidare till att Jocke och Jonna har blivit stämda på över 400 000 kronor. För när de förra ägarna skrev de ett avtal om att inte prata om några fel på huset. Det har de gjort ett par flertal gånger och därför har de förra ägarna stämt dem på över 400 000 kronor. När vi ändå pratar om Jocke och Jonna har han som, jag tror han heter något med Jerry eller något, har slutat jobba hos dem. För han har varit med både på kameran och redigerat deras videos. Han vill sluta jobba hos dem för att det är 6 dagars jobb i veckan. Och han vill satsa mer på sin egna YouTube-kanal. Det var alla nyheter vi hade för idag. Hoppas ni gillar dem. Så syns vi imorgon tror jag. Hej då!